Så där då. Mia står vid en rak bred älv. Så jag har skissat upp älven så här. Och så Mia på ena sidan. Hon ser ett litet båthus på andra sidan. Så här har vi då båthuset på andra sidan. Rakt över jämfört med Mia. Sedan har vi Eva som står vid älven cirka 50 meter från Mia. Nu kan ju Eva stå antingen åt det hållet eller åt det hållet. Det spelar ingen roll. Jag placerade Eva här och avståndet mellan Eva och Mia är 70 grader. Så när Eva tittar på båthuset och sedan på Mia så uppskattar hon den här vinkeln då till 70 grader. Och sen ska jag läsa texten noga. Det anser jag att jag har gjort. Ritat figur, det anser jag också att jag har gjort. Och beräknat ungefärligt värde på älvens bredd. Det ska vi göra. Så då sätter jag igång. Här så ser jag vinkeln här. Jag ser den närliggande kateten till den här vinkeln. Och jag ser det här är motstående katet till vinkeln. Så det enklaste sättet att få fram avståndet det är att räkna med hjälp av tangens. Så jag tar tangens för den här vinkeln 70 grader. Är lika med den här då som vi kan kalla för x. Motstående katet x delat med närliggande katet som är 50. Sedan så multiplicerar jag med 50 på båda sidor för att få x ensamt. Så då får du att x är lika med 50 multiplicerat med tangens för 70 grader. Och det här är ungefär lika med någonting då. Jag tar och räknar 50 multiplicerat med tangens 70. Ser att det står grader där. Och trycker fram 137,37. Titta på antalet värdesiffror. Vi har två stycken. Så avrundar jag 137,37 här till två värdesiffror. Så får jag ungefär lika med 140 meter. Så svar. Avståndet eller älvens bredd. Är cirka 140 meter.